Hej! Vi pratade här tidigare idag om vad vi gör när en elev försvinner eller avviker från skolan under dagen. Och då kände jag att det var ju ändå så pass viktig information att repetera och lyssna på, så att jag ville gärna göra en liten film så att även alla som inte var närvarande här kunde ta till sig den informationen. Ifall vi har en elev som avviker under dagen, då är det ju alltså väldigt viktigt att vi har en rutin som vi följer. Man kan skriva jättedetaljerade handlingsplaner och varje situation är ju väldigt unik. Så man behöver ta den på allvar, men samtidigt vara väldigt lugn. Men rutinen tycker jag ska vara att man söker efter eleven, sen storsök efter eleven och sen ringer man polisen. Däremellan så ska man ju informera föräldrarna, och så är det väldigt viktigt att tänka på tidsaspekten också. Och med det så menar jag att det kan inte gå en hel dag innan man har informerat polisen om att eleven är borta. Jag tycker att man kan ha som någon slags gräns 2 timmar. Har man inte fått koll på eleven så behöver man inom 2 timmar ha informerat polisen. Men det är ju också en rekommendation. Låt oss säga att en elev i förskoleklass försvinner från 10-rasten. Ja, men då kan det inte gå 2 timmar innan polisen har fått reda på det, utan då kanske man måste ringa efter 20-25 minuter och informera. Men principen är alltså sök, storsök, ring polisen. Tänk på att informera föräldrarna däremellan, och så tänk på tiden också. Att det här är ju någonting som får vara väldigt prioriterat. Med storsök så menar jag också att man går ut, alltså brett från skolan. Så många som möjligt går ut och tittar, och då behöver man också kanske samlas i personalrummet, ha kopierat fotokatalogen, gjort en beskrivning på vad de här eleverna eller den eleven hade för kläder på sig också. Vi får ju självklart prata vidare om det här sen, men ja, jag kände ändå att ifall det fanns lite osäkerhet så vill jag ändå gå ut med det här nu och inte vänta tills nästa tillfälle vi träffas och prata. Och som sagt var, sök, storsök, ring polisen, kontakta föräldrarna under tiden och tänk på tidsaspekten. Låt det inte gå mer än högst 2 timmar innan ni har informerat polisen. Men som sagt var, det får vara lite möjlighet till flexibilitet utifrån vilka elever och vilken elev det är också. Men tack så jättemycket för att ni lyssnade, och så pratar vi mer nästa gång vi träffas.